3 grabbar, 3 hojar och en plan lika oklar som vad inte kommer. Vi står här som 3 tekniska genier eller inte och försöker para ihop våra hjälmar. Det klickas, det blinkar blått, någon ropar, hör du mig? Och någon svär lite tyst. Men känslan när vi lyckas, den är oslagbar. Vädret kunde varit bättre, men det är aprilväder. Solen sticker till med sina strålar för någon sekund. Lite regn från sidan och en hagelskur. Ja, ni vet hur det är. Man hinner både använda solkräm och regnrock innan morgonkaffet. Men hojarna är tankade och stämningen är på topp. Efter en vinter av snö och is och med plogning har många grusvägar tagit rejält med stryk. Det blir nytt grus, hyvling och ibland saltning för att få vägarna att bli återställda igen. När du kör på grusvägar och passerar gårdar, dra ner på ditt tempo. Det handlar om respekt för folket som bor där och för djuren som kanske går lösa. Och dels för att inte damma ner hela deras trädgård. Så lite lugn fart gör mycket vid dessa tillfällen. Ja, men det är sånt som händer. Ja. Efter några mil på större vägar börjar det bli riktigt kul. Nu börjar vi rulla in på smalare och mer utmanande spår. Grus, hål, rötter och en väg som någon har glömt i 200 år. Men det är dessa vägarna och spåren som är det bästa. Jättedammig nu. Det är bara att spela fast den där baken. Alltså är det man stor hoj. Efter en tid i salen genom skog, över rötter och skakiga spår börjar vi och hojarna känna att det är dags för att andas ut lite. Så vi gör det enda rätta, parkera, tända en eld och dra fram lite shake. Lukten av rök, ljudet av elden och något enkelt på grillen. Mat smakar alltid bättre ute i naturen. Hoj, skog och mat på öppen eld, det är oslagbart. Pelle har gått över till den mörka sidan. Northern Expedition är såld. Nu sitter han på en KTM 1290 Super Adventure. Med kraft, med bus
Och ännu större leende under hjälmen kan jag tänka mig. Från körlägena. Ja. Nice. Ja, verkligen. 105 styck. Ja, det är billigt. Men vad var de? 10-12 liter? 8 till 10. 8 till 10. Ja, men Här finns allt. det är ju den berömda... Operationsväska. Ja. Vi diskuterade Mattias fynd. En väska för 200 kronor. Billigare så blir det inte. Ja, men välter jag och då med jag bara går sönder. Det är bara till slängarna av en annan soptunna liksom. Jag köper nya. Det gör man det med kriga eller någonting annat, då är det inte jävla kul alltså. Ja, det var lagom brant då. Det är fan också. Jag skulle man kunna hoppa i. Ja, man vet ju inte hur djupt det är eller. Nej, man vill titta. Är det en pool eller något? Ja, det ska Men man kan ju gå ner där och fiska lite. ja. Kan vara så att det är fiskekort det här. Ja, men jag kan ta ett kort på att fiska. Det ska tydligen vara... Efter en välförtjänt paus med mat, skratt och gott snack vid elden var energin på topp igen. Dags att kicka igång hojarna, borsta av gruset och sikta mot nya äventyr. Spåret fortsätter och vägen kallar. Metan börjar närma sig 2000 mil och det betyder att både jag och hojar börjar känna att det är dags att rulla hemåt. Service väntar, men det gör nya äventyr också. Så stort tack att du har hängt med hela vägen. Om du gillar det här, släng gärna en like, skriv en kommentar och glöm inte att prenumerera så du inte missar nästa runda. Det kommer mer grus, mer skratt och definitivt mer hoj.